solen är lika rätt som du. Den här plattan handlar om andra världskriget ur svensk synvinkel. Ja, det var det svåraste jag gjort någon gång. Jag har nog aldrig, eller jag har ångrat mig så många gånger under den här resans gång. Att jag tänkte, det här går inte, för att det är sånt känsligt ämne. Om man skriver texterna så måste man handskas med det på ett visst sätt. Ska ni få en kompislapp? Kom, kom, jag är ditt land. Kom och håll mig hem. Hela världen står i brand i natt. Från Berlin till Skagerrak. Om du sitter framför radion och det du hör det gör så ont, så dra för din gardin. Låt honom flyga förbi. Det här är ditt land. Kom och håll mig här. En gång till. Att skriva en platta, och speciellt den här plattan, det krävdes att jag mentalt var någon annanstans under ganska lång tid. Raja, här får du texterna om du vill kunna kommunicera delar av det där. Frågar min fru eller min son vad jag har varit ett par tre år, så svarar de båda. Han har bott i andra världskriget, och det är sant. Jag har bott i en svartvit värld. De kallar mig för Eskimo. Men idén kom egentligen utav att min morfar flydde från Norge under andra världskriget, när Norge blev ockuperat av tyskarna. Och min morfar, han berättade aldrig någonsin om sina upplevelser. Trots att jag frågade honom som barn, så vägrar han svara. Han blev mörk i blicken, han blev vansinnig. Det där var kanske starten för att jag ville lära känna min morfar, vad han hade gått igenom, och indirekt lära känna Sverige under andra världskriget. När vi skulle, alltså innan vi skulle spela in plattan, så behövde vi repa på något sätt. Och jag samlade mina gamla vapendragare plus några nya musiker. Första gången vi träffades, vi skulle repa 15 låtar. Ingen hade hört dem mer eller mindre, mer än på någon dålig telefoninspelning. Vi har låtit svarta hörnen nyttja vårt system. Och sen så går vi vidare därifrån och ser vad vi handlar. Man är lite nervös för olika saker. Man är lite skraj för hoppas låtarna håller. Man är lite nyfiken / nervös inför nya människor som man ska jobba med. Men den där processen på Tibble Teater, den behövdes. Vi fick skaka tass med varandra, och vi fick chans att spela ihop de här låtarna inför själva inspelningen i studion. Vi vill veta vad han säger, vad han tänker på. Vi vill veta hans planer, då kan vi förstå hur vi ska agera innan det är för sent. För att skriva den här plattan så var jag tvungen att läsa på ämnet. Jag läste mycket om Europas krigshistoria, andra världskriget, och Sveriges historia också. Jag har på ett par år med det arbetet och förstod ganska tidigt att det finns hur mycket som helst att läsa. Men under tiden hade jag stött på historier om svenskar som har varit med i kriget eller blev drabbade av kriget. Upplevs kriget på nära håll. Deras historier sparade jag på. Nu var jag så nära i tiden, så jag visste att de jag beskrev, de har släktingar som minns den här personen. 23, han fanns ej längre med.
Ja, absolut. Ja, det är fint. Det du sjöng nu. Ja, jag vet inte om du sjöng annan. Det som du sjöng nu tycker jag var superbra. Det tog lång tid innan jag hittade språket för att kunna beskriva dem. Så att jag kan göra det med värme och kärlek och förståelse. Det är, ja, jag har ju ruskigt stor respekt för dem jag har beskrivit. Såg att pojken han var blek, så jag tog hans nummer 13 och han själv fick bli 23. Normandie, här kommer vi. Att beskriva ett världskrig på ett sant sätt, det är så enormt svårt. Så jag kunde liksom inte ta på mig det oket. Jag kunde bara ta på mig oket av att beskriva min morfars sanning. Och min morfars sanning, alltså det som var nära mig, det var att han berättade ju aldrig någonting om sina upplevelser. Varför gjorde han inte det? Och det där funderar jag på. Jag tänkte att det kan ha att göra med att han tyckte det var för smärtsamt helt enkelt. Men någonting som jag tror stämmer, det var att han förstod att han bar på ett hat. Och det hatet vill han inte lämna vidare till mig. Sådan går i arv. Sådan går i arv. Sådan går i arv. Sådan går i arv. Från generation till generation smittar som pesten var du än bor. Därför är det bäst om jag håller tyst, annars kan du ha smitten bli kysst. Sådan går i arv. Det är min lust och min passion över att jag upptäcker historien. Jag lär mig någonting. Det där blir det. Jag måste få skriva ner det här och jag måste få skriva en låt om detta. Jag måste få ställa mig upp på scen för att jag vill att du ska höra det här fantastiska. Känner du till det här? Det är liksom den känslan som jag bär på. Och jag hoppas att folk plockar upp den där passionen, att jag lyssna, ni måste höra, så här var det en gång i tiden. Då finns inga änglar min vän, inga broar i himmelen, kapten var det har blå ex.